Ja, äntligen är vi framme i Norge och i Kirkenes. Och vi började vårt besök här med en liten sightseeingrunda och några ärenden på stan. Och här står vi vid Andersgrotta. Berlin, nästan 400 mil bort. Ja. En bunker från andra världskriget. Det verkar som de har en guidad tur här klockan 12:30 varje dag. Det kostar 200 kronor för en halvtimme. Det var hit befolkningen rymde under luftattacken under andra världskriget. Över 300 attacker var det. Ja, vi kommer inte in idag så vi går vidare. Ja, nu har vi tagit oss till det ryska krigsmonumentet i Kirkenes. Och på skylten här så står det att Kirkenes var en av de hårdast drabbade städerna i Norge under andra världskriget. Endast 13 hus stod igen då den blev friad av den röda armén faktiskt i oktober 1944, ett halvt år innan resten av Norge var fria från nazisterna. Ja, lite fakta om det här ryska monumentet och varför det säkert känns riktigt för de här i Kirkenes då. Kirkenes ligger ju väldigt nära Ryssland och den här kommunen och Murmansk blir det väl som ligger på andra sidan. De har ett avtal, jag vet inte riktigt hur det funkar nog i dessa tider, men där man inte behöver visum för att passera gränsen just här uppe då. Så de har haft bra samarbete genom åren efter kriget. Minne av de ryska soldaterna som frigjorde staden. Ja, vi gjorde det här stoppet i Kirkenes för att ta ut lite kontanter. Kan behövas, ja. Ja. Norge är ju väldigt modernt när det gäller kort, precis som Sverige, men det finns ju platser där de använder sitt Vips motsvarande vårat Swish. Måste ha kontanter. Där man kanske kan vara smart att ha lite kontanter tillgängligt, till exempel. Och vi gillar ju de här enklare ställena. Vi vet inte hur det fungerar. Det finns betalning i boxar och sånt som det finns i Sverige. Så vi kände att vi ville stanna lite i civiliserade trakter innan vi börjar utforska lite mera ute längs kusten på småhamnar och sånt där. Ska vi se vilken väg vi ska gå här. Ja, det är du som är kortast. Vi går där. Vi går där. Vi går här. Det brukar alltid bli rätt. Ja. Till ut. Ja. Vi har inte gått vilse än i alla fall. Nej, då, vi har hittat tillbaka dit vi skulle alla gånger. Så långt. Ja, och vi behövde även en ställplats för att tömma och fylla och ladda våran powerbank och lite så innan vi börjar kanske förhoppningsvis frikampa lite mera på mindre ställen. Så blir det. Ja, men vi kan visa ställplatsen när vi kommer tillbaka dit. Nu ska vi gå och fylla på lite i kylskåpet också när vi ändå är ute och går. Ja. Ja, vi passar på att handla lite på vägen tillbaka till husbilen efter att vi hade varit ute i centrum och sväng. Så köpte vi varsin komma fram öl också. Tema riktig. Äntligen framme i Norge. Ja. Vad tycks? Ja, den duger väl kanske. Jodå. Som kommer fram alltså. Äntligen i Norge. Ställplatsen är väl kanske inte superupphetsande. Den ligger i hamnindustriområde. Precis här har vi tömning och fyllning och när vi kom så stod vinden därifrån. Så plats nummer 5 var inte så bra att välja när vinden kommer från havet. Nu känns det bra. Nu blåser det från ett annat håll. Äntligen är temperaturerna under 25 och det fläktar. Hela grusytan där borta är också ställplats. Det finns 2 med el där och ett antal utan el. Sen är det 10 platser här tror jag. 150 kronor. Ja, Med ström, 250 kronor. Med ström, ja. Med ström. Osäker på vad det kostade utan. Det kan jag gå och kolla upp efteråt. När vi kom så låg Hurtigruten till kaj här bak och den åkte precis efter vi hade parkerat.
Det var lite trevligt. Kirkenes är ju ändstation för både Hurtigruten och E6. Ja, då är vi framme vid Gränse Jakobsälv. Vi tar oss en liten fika. Gränse Jakobsälv ligger ju så långt nord du kommer, där Norge och Ryssland hänger ihop. Så här tänkte vi att vi skulle stå i natt. Vi har fått plats på andra raden här på en fri campingställe. Parkering längst ut mot havet. Nu ska vi bara fika färdigt, så ska vi ta en promenad och kolla oss runt i omgivningarna. Det ligger ett kapell här borta bland annat. Och bakom husbilen så finns det soptunnor. Bänkar. Och en grillplats där man även kan sitta inne. Stora mängder ved. Och det finns en toalett här bakom. Ja, jag vet inte riktigt hur mycket ni kan höra här i vinden, men vi hittade en parkering, den som är markerat med P ute vid Gränse Jakobsälv längst ut. Och nu är vi på väg till kung Oscar den andras kapell. Så finns här borta. Och där finns det även flera platser där man kan stå med husbil. Lite promenad på några 100 meter. Det är öppet några timmar varje dag, så det är öppet en halvtimme till ungefär. Så vi tänkte vi skulle passa på att hinna dit innan stängningstiden i och med att vi har möjligheten till det. Ja, vid besöket i kyrkan så pratade vi med en tjej som jobbar som frivillig där och frågade lite hur man har kommit på att bygga ett kapell här och så. Och hon kunde berätta att det här kapellet byggdes för fredens skull. Gränsen mellan Norge och Ryssland drogs där runt 1820-talet och det var en del ryska fiskare som hade lite svårt för att respektera gränsen som hade dragits. Det skickades dit örlogsfartyg och diskuterades att bemanna området med militär eller vad det nu hette på den tiden för att hålla den borta. Men sen var det någon man som kom dit för att analysera situationen och han kom på att ryssarna var ett väldigt kristet folk, ortodoxt folk och de skulle sannolikt respektera en kyrka som byggdes. Så kyrkan byggdes på en hög punkt för att visa vart gränsen var någonstans och för att få de ryska fiskarna att hålla sig till sin sida av gränsen då. Kyrkan har då även på grund av sin placering varit ett väldigt synligt sjötecken här uppe i Barents hav. Jag frågade även om de här gränspassen som jag nämnde när vi stod vid det ryska monumentet tidigare. Och hon kunde berätta att de gränspassen drogs in eller togs bort i samband med att coronan kom. Så kriget som är nu, det har ingen betydelse för de där gränspassen utan de var redan borta. Ja, dag 2 i Gränse Jakobsälv. Hej! Här håller på och Aj! Ska stå någonstans. förbereder lite här inne i köket. Vinet står på kylning. Och vi har bytt plats. Vi passade på i morse när någon åkte att köra fram på första raden. Här har vi suttit med långa objektivet och kikaren och druckit kaffe och har gått upp på vin. Snart, bara Per är färdig med att förbereda så blir det lite grilla. Och här ute är det tumlare och valar och fåglar och ja, riktigt trevligt har vi det.
Wird das was? Ja, mit so einem Additiv. Ja, aber die sind in Bewegung. Ja, ny dag, nya möjligheter. Ja. Igår åkte vi från gränsen Jakobsälv tillbaka till Kirkenes och spenderade en natt till här. Vi fick fylla och tömma. Ja, det tror jag man får göra där i alla fall, men Jo. vi gjorde det för att vi bestämde oss för att vi skulle gå på museum idag. Det finns ett museum här som ser rätt intressant ut och många har tipsat om det. Som heter Gränsland museum. Och det handlar ju om livet här vid gränsen till Ryssland. Det handlar om kriget i Finnmark, andra världskriget. Ja, vi får väl titta. Ja. Det var lite kulturella mitt i alltihopa också. Skadar inte. Nej. Så vi har parkerat där bak, jag vet inte om ni kan se husbilen. Och sen står det att man ska räkna 1 till 2 timmar här. Så att vi tar väl en titt och sen lämnar vi det här området. Och så åker vi vidare i Finnmark sen. Men först museum. Ja, nu är vi på museum. Mycket intressant, lärorikt. Ja, Ja. Hade man ingen aning om man säger så. nej. Det är ett väldigt speciellt område med tanke på urbefolkningen som har bott här gränslöst. Sen blev det gränser och sen var det krig och då var det här yttre gränsen. Det fanns exempel där inne på cyklar som stod utställda. Som var en illustration på flyktingkrisen i 2015 till exempel. Precis. Från ryska sidan så får man inte passera gränsen till fots. Och i Norge så får man liksom inte transportera utlänningar över gränsen. Nej. Men Så cyklar fick man. alltså fotgängare fick inte passera gränsen, så de var kreativa. De cyklade över gränsen. Ja. Så det var som ett berg av cyklar här som de här flyktingarna lämnade då. Tog med sig från Ryssland för att komma över gränsen. Ja, nej men det är helt i en nyare tid kan man väl säga. Så, och sen med corona och gränspasset som försvann och nu är krig igen då, även om inte det märks just här. Så är det. Ja, nej, men det är intressant. Ja. Det är inte så jättestort, det behövs inte så mycket tid. Nej, men Det kostar 180 kronor för oss och då var det väl en vuxen och en pensionär. ja. Så jag vet inte, jag kollar inte vem som betalade vad eller hur mycket. Nu ska vi åka vidare, så får vi se vad vi hittar längs vägen. Och det är snart lunchdags så vi kanske måste stanna och äta lite också. Ja. Så vi syns på nästa ställe. Det gör vi. Eller vi avslutar den här filmen här tänker jag. Kirkenes och gränsen Jakobsälv får bli en film. Ja. Så om ni har gillat att hänga med oss här i Kirkenes och gränsen Jakobsälv så kan ni göra en tummen upp på den här filmen kanske. Ja, och prenumerera. Det är helt gratis, Ja. som Per brukar säga. Ja, absolut. Ja, och har ni varit här eller fick lust att komma hit så skriv gärna en kommentar och berätta för oss. Gör det. Så syns vi i nästa film. Det gör vi. Adios! Ha det.